Lektion 1. Sport, samhälle och institutionell betydelse. Av idrottens betydelse har många blivit medvetna om social och politisk betydelse. Idrottsinstitutioner återspeglar ofta bredare samhällsvärden och spänningar. Hur formar idrottsevenemang nationell identitet? Stora händelser skapar gemensamma berättelser och kollektivt minne för medborgarna. Blir idrottare ibland symboler utanför deras disciplin? Idrottare kan förkroppsliga motstånd, stolthet eller krav på reformer i samhället. Kommer politiska rörelser att använda sport som plattformar för synlighet? Protester och symboliska gester vid evenemang lockar global uppmärksamhet och debatt. Bör idrottsorgan förbli neutrala i politiska kontroverser? Påståenden om neutralitet ifrågasätts när mänskliga rättigheter eller rättvisa är inblandade. Kan bojkott av händelser påverka politiska förändringar effektivt? Bojkott kan pressa myndigheter men också medföra kostnader för idrottare och lokala samhällen. Är kontroverser om finansiering och stadionkonstruktion vanliga? Offentliga utgifter för anläggningar väcker frågor om prioriteringar och förflyttning. Bör värdar balansera spektakel med långsiktiga samhällsfördelar? Ansvarsfull hosting måste planera äldre användningar och social inkludering från början. Framkallar sponsring av kontroversiella företag etiska debatter? Företagsband kan undergräva legitimiteten och väcka krav på ansvarsskyldighet. Kommer idrottsaktivism att utmana traditionella förväntningar på sportmannaskap? Aktivism utökar idrottarnas roll som medborgerliga aktörer och kan polarisera publiken. Är styrande organ utrustade för att bedöma politiska uttryck från aktörer? Organer står inför juridiska och normativa dilemman när de poliserar tal inom idrotten. Bör fans skilja idrottarens prestationer från deras politiska hållning? Separation är svår eftersom sport och social identitet ofta korsar offentligt. Kommer medieinramning att påverka allmänhetens uppfattning om protester vid evenemang? Medieberättelser formar vilka röster som förstärks och vilka sammanhang som utelämnas. Är gräsrotsidrottsprogram viktiga för social sammanhållning? Gemenskapsidrott bygger inkludering, hälsa och tvärkulturell dialog på lokal nivå. Bör rättvisa och tillgång vara centralt i den offentliga idrottspolitiken? Politik som breddar deltagandet främjar social rättvisa och långsiktig allmännytta. Kan investeringar i ungdomsidrott förhindra social marginalisering? Strukturerade program erbjuder möjligheter, mentorskap och konstruktiva försäljningsställen för ungdomar. Kommer megasporteringshändelser ibland att maskera djupare styrningsproblem? Stora glasögon kan distrahera från korruption, ojämlikhet och institutionella misslyckanden. Är debatter om idrottskompensation och amatörstatus fortfarande omtvistade? Lönestrukturer och arbetsrättigheter är fortfarande centrala i moderna debatter om idrottsstyrning. Bör idrottare ha skyddade kanaler för att väcka oro på ett säkert sätt? Säker rapportering och representation stärker idrottare och förbättrar institutionellt ansvar. Kommer teknik som VAR eller wearables att förändra sportens politiska ekonomi? Teknik påverkar rättvisa, övervakning och kommersiellt värde i konkurrenssammanhang. Förvandlar jämställdhet och inkluderingspolitik traditionella idrottsinstitutioner?
Politiska förändringar utökar deltagandet men genererar också omtvistade justeringar och motreaktioner. Bör idrottsorganisationer engagera sig proaktivt med ramverk för mänskliga rättigheter? Anpassning till normer för mänskliga rättigheter stärker legitimiteten och minskar risken för anseende. Kan kulturdiplomati genom idrott förbättra internationella relationer? Idrottsdiplomati har historiskt byggt broar men kan också instrumentaliseras strategiskt. Kommer klimat- och hållbarhetsfrågor att omforma evenemangsplanering och anläggningsdesign? Hållbara metoder minskar miljöpåverkan och svarar mot globala förväntningar. Framträder idrottares psykiska hälsa och välfärd som brådskande institutionella prioriteringar? Välfärdsinitiativ är avgörande för humana idrottskulturer och långsiktiga prestationer. Bör historiska orättvisor kopplade till idrott behandlas öppet? Erkännande och reparationsåtgärder främjar läkning och institutionella reformer. Kommer fanrörelser att påverka styrningen genom organiserat förespråkande? Organiserade fans kan kräva öppenhet, etiskt ledarskap och samhällsfördelar. Används gamla löften ofta för att motivera riskabla bud för internationella evenemang? Löften måste granskas med realistiska, verkställbara planer för att förhindra skada. Bör utbildning om medborgerliga konsekvenser av idrott vara en del av idrottsutbildningen? Medborgarläskunnighet utrustar idrottare att navigera i offentliga roller på ett ansvarsfullt och effektivt sätt. Kommer kontroverser om nationalitet, behörighet och migration att förbli framträdande? Nationalitetsregler korsar migrationsmönster och genererar juridisk och etisk debatt. Omformar kommersiella imperativ idrottens kalender och prioriteringar? Kommersiella schemaläggningstryck kan komma i konflikt med idrottares välbefinnande och traditionella rytmer. Bör lokala samhällen ha vetorätt över störande infrastrukturprojekt? Gemenskapens samtycke minskar skadan och förbättrar legitimiteten för utvecklingsprojekt. Kommer öppenhet i anbud, kontrakt och budgetar att minska korruptionsriskerna? Transparenta processer avskräcker oegentligheter och möjliggör välgrundad offentlig granskning. Är utbildningsvideor om idrottsstyrning användbara för medborgarna? Tydligt, kontextuellt innehåll förbättrar allmänhetens förståelse och främjar konstruktiv debatt. Bör journalister och skapare modellera balanserad täckning av sportkontroverser? Balanserad rapportering informerar samtidigt som den motstår sensationalism och bevarar nyanser. Kommer idrottsföreningar och föreningar att spela en större roll i framtida styrning? Kollektiv representation stärker förhandlingsstyrkan och institutionella kontroller. Är jämförelser mellan olika nationella sportmodeller lärorika? Jämförande studier avslöjar olika styrningsmodeller och potentiella reformer. Bör tittarna uppmuntras att reflektera över hur idrotten formar det lokala offentliga livet? Reflektion kopplar globala berättelser till lokala prioriteringar och personliga medborgerliga val. Kommer diskussion av kontroversiella avsnitt att hjälpa eleverna att öva övertygande och kritiskt språk? Att undersöka kontroverser bygger argumenterande ordförråd och medborgerliga resonemang för eleverna. Bör lektionsplaner innehålla korta rollspel vid förhandlingar mellan intressenter? Rollspel simulerar verkliga dilemman och utvecklar pragmatiska, formella språkkunskaper.
Kommer sammanfattningen av nyckeltermer relaterade till idrottspolitiken att hjälpa till att förstå? Ordlistor över styrning, arv och etiska termer stöder elevernas bibehållande. Bör innehållsskapare inkludera triggervarningar för känsligt politiskt innehåll? Varningar förbereder tittarna och upprätthåller en respektfull inlärningsmiljö. Kommer skärningspunkten mellan sport och politik att fortsätta generera trenddiskussioner? Idrottens, samhällets och maktens sammanflätning kommer att förbli en bördig källa till offentlig debatt. Jag kommer att presentera balanserade fallstudier, modellera formellt debattspråk och uppmuntra eleverna att utforska idrottsinstitutionernas sociala och politiska betydelse. Lektion 2. Slapstick, skratt och kulturell smak. Människor gillar slapstick-komedi. Den stilen förlitar sig på fysisk humor och överdrivna handlingar. The Three Stooges är klassiska exempel på slapstick. Deras rutiner har pratfalls, slag och snabba fysiska gags. Varför får slapstick många människor att skratta instinktivt? Fysisk överraskning och överdrift utlöser snabba viscerala svar. Korsar slapstick språkbarriärer lättare än ordspel? Fysisk humor kommunicerar ofta utan ord och reser bra över kulturer. Är slapstick bara lågbrynsunderhållning för vissa kritiker? Kritiker avfärdar ibland det som grovt, men andra argumenterar för dess hantverk och timing. Kan den uppsägningen förbise teknisk skicklighet och koreografi? Kvalificerade artister, tiden faller, använder rekvisita och skyddar varandra för att skapa en säker illusion. Påverkar Three Stooges-arvet modern fysisk komedi? Samtida komiker och filmer lånar timing, eskalering och visuella gags från dem. Finns det kontroverser om våld i slapstick när det visas för barn? Oro uppstår om imitation och normalisering av slag, även i skämt. Bör innehållsskapare ge sammanhang och vägledning när de presenterar slapstick? Kontext och åldersanpassad inramning minskar risken och modellerar säker tolkning. Kan slapstick kombineras med satir för att producera spetsiga sociala kommentarer? Fysisk komedi kan understryka motsägelser och öka satirisk påverkan effektivt. Kommer publiken någonsin att tröttna på klassiska slapstick-rutiner? Nostalgi och den fysiska komedins universalitet upprätthåller upprepad njutning för många. Bör artister uppdatera slapstick för att återspegla moderna känslor? Modernisering kan bevara humor samtidigt som man undviker skadliga stereotyper och onödig skada. Finns det konstnärligt värde i koreograferat kaos på scen eller skärm? Koreograferat kaos kräver repetition, förtroende och uppfinningsrik scenering. Hantverkskvaliteter. Minskar eller förstärker tekniska effekter attraktionskraften hos traditionell slapstick? Effekter kan förstärka skådespelet men riskerar att förlora intimiteten i levande fysisk handling. Är live slapstick shower fortfarande populära på festivaler och olika platser? Live slapstick förblir levande i fysisk teater, cirkuskonst och komedifestivaler. Bör lärare lära ut slapsticks historia och mekanik för studenter? Att studera historia och mekanik fördjupar uppskattningen och informerar ansvarsfull prestation. Kommer vissa tittare att tycka att Three Stooges är stötande på grund av föråldrade attityder?
Vissa skildringar återspeglar deras era och kan komma i konflikt med samtida värderingar. Bör historiska verk visas med kommentarer för att förklara sammanhanget? Kommentar hjälper eleverna att förstå historiskt sammanhang utan att stödja problematiska element. Kan slapstick anpassas för att utforska sårbarhet och motståndskraft? När den används eftertänksamt kan fysisk humor belysa människans bräcklighet och återhämtning. Finns det en roll för samtycke och säkerhetsprotokoll vid iscensättning av slapstick? Tydliga säkerhetsåtgärder och ömsesidigt samtycke skyddar både artister och publik. Kommer sociala medier att återuppliva intresset för korta slapstickskisser? Korta, välgjorda klipp passar sociala plattformar och kan bli virala när de hedrar timing och överraskning. Bör skapare undvika att uppmuntra till skadlig imitation av tittarna? Ansvarsfulla meddelanden och ansvarsfriskrivningar avskräcker farlig imitation och vägleder säker praxis. Finns det kulturella skillnader i vilka fysiska handlingar som anses vara humoristiska? Kulturella normer formar uppfattningar om vad som är roligt, acceptabelt eller tabu i fysisk komedi. Bör internationella artister undersöka lokala tabun innan de turnerar? Forskning förhindrar felsteg och visar respekt för publikens känslighet. Kommer träning i fysisk teater att förbättra en komikers räckvidd och säkerhet? Träning utvecklar kontroll, fall och uttrycksförmåga som är avgörande för effektiv slapstick. Kan slapstick engagera språkinlärare genom att para ihop handling med enkel berättelse? Visuell handling i kombination med tydlig, kort berättelse stöder inlärning och retention av ordförråd. Bör lektioner modellera artig beskrivning och kritik av komiska scener? Att modellera respektfull kritik lär eleverna att diskutera innehåll eftertänksamt. Kommer kontroverser om att skildra smärta för skratt kvarstå i den offentliga debatten? Debatterna fortsätter och motiverad diskussion hjälper till att skilja skadliga troper från skicklig komedi. Bör innehållet klargöra gränsen mellan lekfull fiktion och verklig skada? Att klargöra att linjen skyddar tittarna och respekterar artisternas välbefinnande. Kan slapstick vara inkluderande och tillgänglig för artister med olika förmågor? Adaptiv koreografi och rekvisita kan göra fysisk komedi inkluderande och innovativ. Kommer kombinationen av slapstick med berättande djup att locka bredare publik? Att blanda fysisk humor med starka berättelser förbättrar känslomässiga investeringar och konstnärliga meriter. Bör skapare kreditera föregångare som Three Stooges när de inspireras av dem? Att kreditera föregångare erkänner härstamning och lär historisk uppskattning. Kommer korta, formella meningar att hjälpa eleverna att följa komiska beskrivningar och analyser? Kortfattade meningar stöder förståelse och gör det möjligt för eleverna att efterlikna strukturer i tal. Bör slutliga undervisningssegment inkludera säkra uppvärmnings- och falltekniker? Demonstrering av uppvärmningar och säkra tekniker modellerar ansvarsfull praxis för blivande artister. Kommer respektfull diskussion om slapsticks gränser och styrkor att göra innehållet mer trovärdigt? Balanserad analys bygger förtroende och bjuder in tankeväckande tittarengagemang. Jag kommer att presentera slapstick med historiskt sammanhang, säkerhetsvägledning och tydligt språk som lär både humor och kritisk reflektion. Lektion 3. Inlägg och integritet på sociala plattformar. Nej, det har jag inte. Vad postade du den?
Jag laddade upp det på min Instagram-profil. Det är offentligt för följare. Har du lagt till en bildtext som förklarar sammanhanget? Jag skrev en tydlig bildtext och taggade platsen för referens. Fick du samtycke från personerna som visas i inlägget? Jag bad om tillstånd och fick muntligt godkännande från alla inblandade. Kommer kommentarspolicyer att påverka diskussionen under inlägget? Offentliga kommentarer kan bjuda in beröm och kritik, så måttlighet är nödvändig. Ska du aktivera kommentarfilter för att ta bort kränkande språk? Filtrering skyddar samhället och bevarar konstruktiva konversationer. Har du inkluderat någon personlig kontaktinformation i inlägget? Jag undvek personliga kontaktuppgifter för att bevara integritet och säkerhet. Kommer inläggets synlighet att locka nya följare och engagemang? Offentliga inlägg ökar ofta räckvidden, men de inbjuder också till bredare granskning. Bör du vara försiktig med att avslöja exakta platser i realtid? Platsdelning i realtid kan äventyra personlig säkerhet och egendom. Övervägde du att ställa in inläggspubliken till bara nära vänner? Begränsade målgrupper minskar exponeringen och håller innehållet inom betrodda kretsar. Kommer plattformens algoritm att prioritera ditt inlägg baserat på engagemang? Högt tidigt engagemang ökar ofta algoritmisk synlighet för fler användare. Ska du svara snabbt och artigt på kommentarer och frågor? Snabba, artiga svar bygger rapport och uppmuntrar till ytterligare interaktion. Spelade du in videon på en plats där filmning är tillåten? Jag bekräftade skyltar och lokala regler innan jag filmade för att undvika överträdelser. Kommer beskärning eller suddiga ansikten på åskådare att skydda deras integritet? Att sudda ut eller få samtycke visar respekt och juridisk försiktighet. Ska du ge en kort innehållsvarning om inlägget innehåller känsligt material? Varningar förbereder tittarna och minskar risken för nöd eller brott. Inkluderade du hashtags för att öka upptäckbarheten? Jag använde riktade hashtags men undvek vilseledande eller clickbait-taggar. Kommer sponsring eller betald kampanj att kräva avslöjande i bildtexten? Reklamregler kräver tydligt avslöjande av sponsrat innehåll för transparens. Ska du arkivera eller ta bort inlägg om någon invänder efter publicering? Respektfulla förhandlingar och korrigerande åtgärder, inklusive radering, kan vara lämpliga. Aktiverade du tvåfaktorsautentisering för att skydda ditt konto? Jag aktiverade tvåfaktorsautentisering för att skydda mot obehörig åtkomst. Kommer analys att ge insikt i vem som tittade på och engagerade i inlägget? Analytics visar demografi och engagemangsmönster utan att avslöja personliga identiteter. Bör du undvika att dela privata konversationer eller personliga tvister offentligt? Offentlig sändning av privata frågor riskerar skador på rykte och eskalerade konflikter. Krediterade du samarbetspartners och respekterade immateriella rättigheter? Jag krediterade musiker och fotografer och fick tillstånd för upphovsrättsskyddat material. Kommer omdelning på andra plattformar att kräva nya bildtexter och sammanhang? Att skräddarsy bildtexter till varje plattform bevarar tydlighet och respekterar publikens förväntningar.
Ska du granska riktlinjerna för plattformscommunityn innan du publicerar nästa gång? Kännedom om riktlinjer förhindrar överträdelser och potentiella kontosanktioner. Övervägde du undertexter och kortfattade bildtexter för språkinlärare? Undertexter och tydliga bildtexter ökar tillgängligheten och stöder förståelsen för tittarna. Kommer du att moderera direktmeddelanden för att hantera privata problem som tas upp av posten? Moderering av meddelanden skyddar integriteten och möjliggör diskret lösning av problem. Ska du behålla säkerhetskopior av originalfiler i händelse av tvister? Säkerhetskopierar dokumentets ursprung och stödjer lösning av innehållstvister. Undviker du att sensationalisera känsliga ämnen för att locka synpunkter? Ansvarsfull inramning undviker skada och upprätthåller trovärdighet hos publiken. Kommer du att följa upp med en fästkommentar för att klargöra avsikt eller korrigeringar? Ett fäst förtydligande behandlar vanliga frågor och guidar tittarnas tolkning. Bör du uppmuntra respektfull diskurs och modellera civila svar? Modellering av respektfullt engagemang sätter en ton och uppmuntrar positiva samhällsnormer. Kontrollerade du att alla minderåriga i inlägget har vårdnadshavarens samtycke? Förmyndarens samtycke är viktigt när minderåriga visas i offentligt innehåll. Kommer du att ta bort geotaggar för inlägg som kan avslöja vanliga rutiner? Att ta bort geotaggar minskar risken för förföljelse och skyddar den vanliga integriteten. Ska du förbereda en kort ursäktsmall för oavsiktlig skada orsakad av inlägg? En uppriktig snabb ursäkt kan desarmera skada och visa ansvarsskyldighet. Övervägde du att använda plattformsverktyg för att begränsa kommentarer till endast följare? Begränsning av kommentarer kan minska trolling samtidigt som samhällsinteraktion bevaras. Kommer regelbundna revisioner av ditt offentliga innehåll att hjälpa till att upprätthålla en konsekvent bild? Regelbundna granskningar anpassar innehåll till utvecklande värden och minskar framtida ånger. Ska du tydligt avslöja betalda samarbeten med standardfraser som annons? Tydliga avslöjanden följer reglerna och upprätthåller förtroendet hos tittarna. Konsulterade du partners och utvalda personer innan du publicerade reklaminnehåll? Konsultsamarbetspartners säkerställer korrekt representation och ömsesidig överenskommelse. Kommer du att hålla ett register över behörigheter och utgåvor när människor samtycker? Skriftliga register över samtycke ger tydlighet och rättsligt skydd om tvister uppstår. Bör du undvika att publicera detaljer om privata bostäder eller familjemedlemmar? Att skydda privata adresser och familjeidentiteter bevarar säkerhet och värdighet. Aktiverade du begränsat läge eller åldersgrindar om innehållet är moget? Åldersgrindar förhindrar minderårigas exponering för olämpligt material och respekterar plattformens regler. Kommer respektfull hantering av kritik att förbättra det långsiktiga rykte? Tankeväckande svar bygger trovärdighet och visar mognad i den offentliga diskursen. Ska du planera framtida inlägg med riktlinjer för communityn och säkerhet i åtanke? Avsiktlig planering förhindrar misstag och främjar en pålitlig och respektfull kanal. Inkluderade du en uppmaning till handling som inbjuder till lärande och artig interaktion? En uppmaning till handling uppmuntrar engagemang och ramar in kommentarer för konstruktivt deltagande. Kommer du att följa upp med en kort handledning om sekretessinställningar för dina tittare? Handledning ger följare möjlighet att skydda sina egna konton och göra välgrundade val.
Bör du undvika att posta medan du är känslomässigt laddad för att förhindra impulsivt innehåll? Att vänta tills lugn minskar beklagliga inlägg och bevarar tankeväckande kommunikation. Övervägde du att översätta bildtexten till andra språk för att nå olika följare? Översättning breddar tillgången och visar hänsyn till internationella tittare. Kommer du att spara en offentlig kopia av bildtexten och behörigheter för transparens? Att upprätthålla register stöder ansvarsskyldighet och enkel hänvisning senare. Ska du öva korta formella meningar i bildtexter för att hjälpa engelska elever? Kortfattade, formella bildtexter hjälper till att förstå och stödja språkförvärv hos publiken. Jag kommer att granska inlägget, se till att behörigheter och avslöjanden är i ordning och förbereda en kort handledning för integritet och etikett som följer med den. Lektion 4. Tidsmaskiner, gräs och noggrann nyfikenhet. Gräs och ormbunkar blev tjocka runt gården. Jag vill inte gå för långt ifrån min tidsmaskin. Varför hålla tidsmaskinen så nära hemmet? Närhet minskade risken för att förlora exakta koordinater vid retur. Skulle anläggningar störa maskinens drift? Rötter och fukt kan påverka känslig utrustning om den lämnas okontrollerad. Bör man rensa vegetation från runt känsliga instrument? En tydlig omkrets förhindrar oavsiktlig intrassling och bevarar kalibreringen. Kommer regelbundet underhåll av de omgivande grunderna att vara nödvändigt? Schemalagt underhåll skyddar både teknik och den naturliga miljön. Indikerar ormbunkar ett fuktigt mikroklimat nära maskinen? Ormbunkar trivs i fuktig skugga, vilket tyder på noggrann fukthantering krävs. Bör fuktbarriärer eller upphöjda plattformar övervägas? Att lyfta utrustning och använda skyddsbarriärer minskar korrosionsrisken. Kommer att ta bort växter helt skada den lokala ekologin? Radikal borttagning kan skada markstabiliteten och minska livsmiljön för små arter. Bör landskapsarkitektur balanseras med ekologisk känslighet? Tankeväckande landskapsarkitektur bevarar biologisk mångfald samtidigt som utrustningen skyddas. Skulle diskret stängsel hålla nyfikna besökare och djur på säkert avstånd? Låga slagbarriärer och skyltar avskräcker oavsiktlig störning respektfullt. Kan kontroverser uppstå om att ändra ett grönt utrymme för teknik? Spänningar uppstår ofta mellan bevarande och innovation i offentliga diskussioner. Bör gemenskapens input informera beslut om webbplatsen? Att involvera grannar bygger förtroende och avslöjar oro tidigt i processen. Kommer öppenhet om risker och planer att minska motståndet? Tydliga förklaringar och synliga skyddsåtgärder lindrar allmänhetens oro och motstånd. Bör man dokumentera förändringar och deras miljöpåverkan? Dokumentation visar ansvar och vägleder adaptiv hantering. Kommer botanisk kunskap att hjälpa till att välja marktäckare med låg risk? Att välja grunt rotade växter med låg fuktighet minimerar infrastrukturrisken. Bör inhemska arter prioriteras för att stödja lokal ekologi? Inhemska växter upprätthåller det lokala djurlivet och kräver mindre intensivvård. Kommer konstgräs att lösa underhållsproblem utan ekologiska avvägningar? Konstgjorda ytor minskar underhållet men kan försämra dränering och värmebalans.
Bör permeabla ytor övervägas för att upprätthålla grundvattenladdning? Permeabla material balanserar skydd med hydrologisk hälsa. Kommer det att behövas nattlig sikt för att övervaka maskinen på ett säkert sätt? Subtil belysning kan öka säkerheten samtidigt som ljusföroreningar undviks. Bör belysningen vara skyddad och låg intensitet för att respektera nattlig fauna? Viltvänlig belysning minskar störningar i lokala artmönster. Kommer gångtrafik nära maskinen att kräva förstärkta vägar? Hållbara stigar förhindrar jordpackning och skyddar både växter och utrustning. Bör säkerhetsskyltar innehålla kortfattade instruktioner och varningar? Tydliga skyltar informerar besökare och upprätthåller respektfullt avstånd för säkerhet. Kommer åtkomstprotokoll att hjälpa när skickliga tekniker behöver närma sig snabbt? Protokoll och utsedda åtkomstpunkter effektiviserar underhåll och räddningsinsatser. Bör skyddshöljen harmoniseras estetiskt med landskapet? Genomtänkt design undviker visuellt intrång samtidigt som den tillgodoser funktionella behov. Kommer tillstånd eller reglering att gälla för en sådan ovanlig installation? Lokala bestämmelser och tillstånd kan styra strukturella förändringar och allmän säkerhet. Bör juridisk rådgivning konsulteras innan du ändrar skyddad vegetation? Juridisk rådgivning förhindrar överträdelser och klargör ansvaret för förvaltningen. Kommer övervakning av jordkemi att hjälpa till att upptäcka tidiga problem nära utrustning? Jordtestning avslöjar förändringar som kan hota både anläggningar och maskiner. Bör Integrerad skadedjursbekämpning hanteras med prioriterar minimal icke-toxiska ekologisk metoder påverkan? och ekologisk balans. Kommer nödstoppsprocedurer att kräva tydliga, tillgängliga stationer? Tillgängliga avstängningspunkter skyddar personalen och minskar oavsiktliga skador. Bör en liten buffertzon inrättas för oförutsägbara utflykter? En buffert ger en extra säkerhetsmarginal för både experiment och vardag. Kommer samhällsutbildning om projektet att minska sensationella spekulationer? Ärlig uppsökande verksamhet och turer kan avmystifiera teknik och minska rädsla eller hype. Kan sensationalism om tidsresor locka oönskad uppmärksamhet? Offentlig fascination kan ge både nyfikenhetssökande och mediekontroll. Bör säkerhetsåtgärderna stå i proportion till realistiska risker? Proportionell säkerhet respekterar integriteten utan onödig militarisering. Kommer etiska överväganden att uppstå om allmänhetens tillgång till extraordinär teknik? Etisk debatt om tillgång, säkerhet och samhällspåverkan är väsentlig och ofta upphetsad. Bör rådgivande nämnder inkludera ekologer, ingenjörer och etiker? Tvärvetenskaplig tillsyn säkerställer balanserade beslut och ansvarsfull förvaltning. Kommer korta, formella tillkännagivanden att informera allmänheten utan larm? Lugna, faktiska meddelanden minskar panik och uppmuntrar informerad diskussion. Bör experiment nära levande livsmiljöer följa strikta miljöprotokoll? Protokoll skyddar arter och upprätthåller integriteten för både vetenskap och natur. Kommer beredskapsplaner att täcka oavsiktliga förskjutningar eller tidsmässiga avvikelser? Robust beredskapsplanering behandlar både tekniska och allmänna säkerhetsscenarier.
Bör data från miljösensorer delas öppet med samhället? Delade data bygger förtroende och möjliggör samarbetsövervakning av effekter. Kommer noggrann placering och förvaltning att möjliggöra samexistens mellan maskin och äng? Med respekt, planering och löpande vård kan tekniska projekt samexistera med grönområden. Jag kommer att upprätthålla en respektfull buffert, prioritera miljöskyddsåtgärder och balansera nyfikenhet med noggrann förvaltning av både tidsmaskinen och det omgivande gräset och ormbunkarna. Lektion 5. Universitet över Kanada och Atlantprovinserna. Universitet i Kanada är fördelade över provinser och territorier. Kanadas atlantiska provinser är värd för flera anmärkningsvärda institutioner. Vilka provinser omfattar Atlantic Canada? De är Newfoundland och Labrador, Prince Edward Island, Nova Scotia och New Brunswick. Erbjuder dessa provinser tillsammans en distinkt akademisk kultur? Deras institutioner blandar regionalt arv, marina studier och små campussamhällen. Är de atlantiska universiteten en del av de totalt 50 universiteten i Kanada? Ja, de bidrar till det nationella nätverket, samtidigt som de tillgodoser lokala behov. Kommer eleverna att hitta program fokuserade på oceanografi och fiske där? Många atlantiska campus är specialiserade på marin vetenskap, fiske och kustförvaltning. Avspeglar dessa specialiseringar lokala ekonomier och miljöer? Akademiskt fokus överensstämmer ofta med regionala industrier, kultur och ekologiska sammanhang. Finns det flaggskeppsuniversitet i Atlanten? Anmärkningsvärda exempel inkluderar Dalhousie University, Memorial University och University of New Brunswick. Erbjuder mindre institutioner intima klassstorlekar och samhällsband? Mindre campus ger nära mentorskap, tillgänglig fakultet och starkt lokalt engagemang. Bör blivande studenter väga programpassning över institutionell prestige? Programrelevans, fakultetskompetens och karriärvägar betyder ofta mer än breda rankningar. Kommer undervisning och levnadskostnader att skilja sig markant mellan provinserna? Kostnaderna varierar beroende på provins och efter studentuppehållsstatus, med vissa platser i Atlanten som erbjuder lägre levnadskostnader. Finns stipendier och forskningsmedel tillgängliga för inhemska och internationella studenter? Många universitet ger stipendier, forskningsbidrag och arbetsstudiemöjligheter till olika elever. Samarbetar Atlantiska universitet med lokala industrier för praktikplatser? Starka partnerskap med fiskeri, sjöfart, hälso- och sjukvård och turistsektorer skapar praktiska placeringar. Kommer språk- och kulturmiljö att påverka studenternas upplevelser regionalt? Kulturell värme, mindre stadscentra och lokala seder skapar distinkta studentlivsupplevelser i Atlantic Canada. Bör internationella studenter överväga klimat och resor när de väljer ett campus där? Atlantvintrar och resavstånd är viktiga praktiska överväganden för internationella sökande. Är forskningsstyrkan inom vissa områden internationellt erkänd? Forskning inom havsvetenskap, klimatstudier och resurshantering drar global uppmärksamhet till vissa atlantiska program. Bildar universitet över hela Kanada nationella forskningsnätverk?
Tvärprovinsiella samarbeten och federal finansiering stöder storskaliga projekt och delad infrastruktur. Kommer provinspolitiken att påverka programtillgänglighet och undervisningsreglering? Provinsregeringar formar postsekundära finansieringsmodeller och regelverk för institutioner. Bör studenter konsultera officiella universitets- och provinsresurser när de planerar ansökningar? Officiella antagningssidor och statliga webbplatser ger den tydligaste, mest tillförlitliga vägledningen. Expanderar online- och hybridprogramalternativ över kanadensiska universitet? Många institutioner erbjuder nu flexibla onlinekurser för att nå avlägsna och internationella elever. Varierar examens erkännande och behörighetsöverföring beroende på provins? Identifieringsigenkänning är i allmänhet standard i hela Kanada, men specifika professionella licenser kan kräva provinsiella steg. Bör blivande studenter besöka campus för att bedöma passform när det är möjligt? Besök hjälper till att utvärdera anläggningar, samhällskänsla och praktisk logistik för det dagliga livet. Kommer campusbostadsalternativen att skilja sig åt i tillgänglighet och kostnad mellan atlantiska skolor? Bostadsutbud och prissättning varierar beroende på stadens storlek och säsongsbetonade studentpopulationer. Finns studentstödstjänster som rådgivning och karriärcenter allmänt tillgängliga? De flesta universitet tillhandahåller studenttjänster för att stödja akademisk framgång och välbefinnande. Bör eleverna överväga forskningsmöjligheter på grundnivå när de väljer ett program? Tidig forskningsexponering stärker färdigheter, forskarutsikter och professionella nätverk. Kommer kooperativ utbildning och samarbetsplatser att vara vanliga inom vissa discipliner? Samarbetsprogram integrerar arbetsvillkor med studier och förbättrar ofta anställbarheten efter examen. Är Atlantiska universitet värd för internationella utbyten utomlands också? Utbytesavtal möjliggör ömsesidiga studiemöjligheter med globala partnerinstitutioner. Bör blivande studenter kontrollera språkkrav och stöd för icke-modersmålstalare? Engelska språkkrav och överbryggningsprogram kan vara nödvändiga och stöds ofta väl. Är högskolor och yrkeshögskolor ett alternativ inom regionen? Högskolor erbjuder tillämpad utbildning och vägar till universitetet genom artikulationsavtal. Kommer alumnnätverk i mindre provinser fortfarande att ge värdefulla karriärförbindelser? Tätt sammansatta alumnsamhällen erbjuder ofta starkt mentorskap och lokala anställningsmöjligheter. Bör sökande undersöka fakultetsprofiler och senaste publikationer? Fakultetskompetens och aktiv forskning indikerar programvitalitet och mentorskapspotential. Bidrar universiteten till regionens kulturliv genom teatrar och offentliga föreläsningar? Campus fungerar ofta som kulturella nav som erbjuder evenemang, museer och offentliga utbildningsprogram. Kommer klimatforskning och klimatanpassning att vara ett växande fokus för kustnära institutioner? Kustuniversitet prioriterar allt mer klimatmotståndskraft och samhällsanpassningsstudier. Bör studenter överväga alternativ för uppgörelse efter examen i regionen? Lokala arbetsmarknader och invandringsvägar påverkar beslut och framtidsutsikter efter examen. Finns examen och professionella program tillgängliga inom ett brett spektrum av discipliner? Atlantuniversiteten är värd för examina i juridik, medicin, teknik och samhällsvetenskap, bland andra.
Kommer samarbetsprogram mellan universitet att utöka möjligheterna till specialiserade studier? Gemensamma program och konsortier gör det möjligt för studenter att få tillgång till kompletterande styrkor över campus. Bör eleverna uppmärksamma akkreditering för professionella program? Akkreditering säkerställer professionellt erkännande och är avgörande för områden som omvårdnad och teknik. Erbjuder kulturella och historiska studier inom det atlantiska sammanhanget unika forskningsämnen? Regional historia, inhemska studier och maritimt arv ger rika akademiska undersökningsområden. Kommer studentlivet i mindre samhällen att främja djupare integration med lokalbefolkningen? Små samhällsinställningar underlättar interaktion med lokalbefolkningen, förbättrar praktiskt lärande och medborgarengagemang. Bör innehållsskapare tillhandahålla ordförrådslistor och praktiska fraser för universitetsapplikationer? Riktade ordförråd och mallar hjälper eleverna att navigera i ansökningsformulär och intervjuer med förtroende. Är kontroverser om finansiering, regionalt kapital och programkonsolidering aktuella frågor? Debatter om fördelning av forskningsfinansiering, campusstängningar och regional tillgång är frekventa och komplexa. Kommer balanserad diskussion om sådana kontroverser att hjälpa eleverna i kritiskt tänkande och debattövning? Att presentera flera perspektiv hjälper eleverna att utveckla nyanserat språk för medborgerlig och akademisk diskurs. Bör blivande studenter söka aktuella studentvittnesmål och officiella uppgifter när de utvärderar universitet? Att kombinera studentröster med officiell statistik ger en mer fullständig förståelse för campuslivet och resultaten. Kommer att besöka officiella universitetsrankningssidor att vara till hjälp men inte avgörande? Rankningar erbjuder en synvinkel men bör vägas med programspecifikationer, passform och personliga mål. Ska lektionen avslutas med övningsuppmaningar för applikationssamtal och campusbeskrivningar? Övningsuppmaningar förbereder eleverna att diskutera alternativ, ställa relevanta frågor och presentera sina akademiska intressen tydligt. Jag kommer att sammanfatta viktiga skillnader mellan atlantiska institutioner, tillhandahålla praktiskt ordförråd för applikationer och uppmuntra balanserad forskning och reflektion innan jag väljer ett universitet.